Nepal är ju inte bara massa vita berg, utan det är ju som ni kanske förstått både tropiskt och subtropiskt klimat också. Och här är det fantastiskt mycket fina skogar som man går igenom. De flesta av de här träden, det är rhododendron. Så våra små buskar hemma i Sverige, de är ju lite mindre än de här rhododendrona. Så på våren, då när det här blommar, då är hela skogarna rosa, röda, cerisa, gula, vita. Helt fantastiskt vackert. Och nu har vi precis kommit till en plats som heter Bambu. Och det är ju en hel del bambuträd här också då. Därav namnet. Så bambuträd och rhododendron finns det gott om här. Och på de här rhododendronstammarna som ni ser, så är det fullt av orkidéer som växer. Det är flera hundra arter orkidéer här i Nepal. Så det är ett frodigt landskap vi går igenom. Vi sitter på en plats som heter Himalaya. Vi ska äta lite lunch, så vi väntar på Dalbat. Vi har gått från ett ställe som heter Upper Sinwa idag. Det blev tyvärr ingen bloggning igår. Det kommer väl kanske två inlägg idag istället om vi har tillgång till internet, för det hade vi nämligen inte igår. Jag har fått lite frågor om det här med Didi och Bai och Dai, som är stora syster, lillebror, storebror. När man kommer till Nepal så har de en fantastisk kultur här. Och det är att alla har en relation till varandra. Så oavsett vem det är man träffar, så till exempel om jag är på en restaurang och kyparen är en man som är äldre än mig, så säger jag, då tilltalar jag honom som storebror, säger Dai, när jag vill ha hans uppmärksamhet. Och är det en yngre kille, ja, då säger jag Bai, som är lillebror. Här kallar de allra flesta mig för Didi, och det betyder stora syster. Och om det är en yngre tjej, så är det oftast Baini, som är lilla syster. Det är inte bara syster och bror, utan är det någon som är äldre så kan man säga Amma. I respekt till, oavsett om det är ens mamma eller inte, för Amma betyder mamma. Och eftersom Saran, min man, har många bröder och systrar här, så blir jag ofta svägerska, Baozu. Så alla har liksom en relation till någon annan, vilket är väldigt fint. Så man säger nästan aldrig namnen till folk, utan till killen som sitter här bredvid så säger inte jag Prem, utan då så säger jag Bai, som är lillebror. Du är min stora syster. Ja, jag är hans stora syster. Det kan han på svenska. Och han är min lillebror. Yeah. Så det är så det funkar här i Nepal. Väldigt, väldigt fin kultur tycker jag. Nu ska vi äta dalbat, så jag hoppas att den kommer strax. Så nu får ni ha det så bra, så hörs vi snart igen. Hej då! Det vi ser framför oss nu, den lilla byn, det är Deurali, och där ska vi bo i natt. Det är fantastisk dimma. Vi går bland molnen och det är så vackert. Det är helt trollskt. Fantastiska vyer just nu. Molnen gör det så spektakulärt. Bara att titta upp på de här bergen till exempel. Det är så tjusigt.
playing the cranes poem. Why does Mike keep going that way? Derek, you won. Chicken dinner. Well done. Can we do it again? Spin. Yeah. We'll do a few rounds. Let's do 3 rounds. And then. Det här är kvällens underhållning. Sorry. Här är vi lagledaren. Why keeps going that way? I don't know why. Ready? Get set. Go. Oh shoot! Hallå, det var allt för idag och vår vandring till Deurali. Imorgon ska vi gå till matcha på Charlie Base Camp. Så då får ni följa med oss då. Ha det gott! Hej då!